Starten i lopp 6, den går om 5 minuter. Vänta tider, övriga prisplacerade lopp 5. Seg nummer 6 finns ett faxen på tiden 1.29,9. 2 var nummer 10, Monster Dragabo. 1.29,9. 3 nummer 1, Lysjö Kasper. 1.30,3. 4 nummer 2, Bragetulla. 1.31,3. 5 var nummer 9, Telmilin. 1.31,5. 6 nummer 5, Nova Tabak. 1.31,7. 7 nummer 11, Väsching Ines. 1.31,8. Och 8 det var nummer 12, Järvse Olof. 1.32,6. Ordningsföljden 6-1, 2-9, 5, 11 och 12. Starten i lopp 6, den går om 3 minuter. Klart. Ett. Två. Kör. Starten har gått i dagens sjätte lopp invändigt i ett Heluva Am. Med nummer 2 Her Majesty Meras på utsidan. Ett Heluva Am behåller täten galopp för nummer 3 Make My Dream. Vi hade galopp i inledningen även för nummer 5 Önas Py. Där framme ett Heluva Am följt av nummer 2 Her Majesty Meras. Som tredje 7 Cook Island. Som fjärde 6 Heather Am. Läget ut på den första långsidan. Lägger ner. Följer alltså Heather Am som fjärde 500 meter på en 15,6. Vi har längre ner också nummer 4 Swisha. Med lucka till 3 Make My Dream. 1 Heluva Am där framme i täten har 2 Her Majesty Meras bakom. Som tredje 7 Cook Island fram invändigt 4 Swisha. I andra spår 6 Heather Am. 3 Make My Dream på väg att ansluta det bakom jättelucka till 5 Önas Py. Upp för att passera 1000 meter kommer de här treåriga stona då upp till varvet på en 17,8. Med nummer 1 Heluva Am i täten. Har 2 Her Majesty Meras på utsidan, ryggledaren 4 Swisha. Andra ytter 7 Cook Island. Tredje ytter för 6 Heather Am. Trea på innerspår, 3 Make My Dream. Ut på den sista bortre långsidan med ett Heluva Am i täten. 2 Her Majesty Meras finns på utsidan. Vi har det bakom 4 Swisha. 3 Make My Dream följer längre ner. 7 Cook Island och likaså nummer 6 Heather Am. In i slutsvängen då med nummer 1 Heluva Am. Som är i täten med nummer 2 Her Majesty Meras på utsidan. Provar det bakom det gör 4 Swisha. Längre ner också nummer 6 Heather Am. 1 Heluva Am leder här vid upploppets början. Följt av nummer 2 Her Majesty Meras. Långt utspurtar nummer 6 Heather Am.
försöker att ta upp jakten på den undflyende nummer ett, Helluvam, som har greppet om det här. Fyra swisha följer det bakom som tvåa, men det är klart, ett Helluvam!